Hej! Den 5 maj, ja då hoppas jag att du och jag träffas på Talarforum. För då är det frukostföreläsning. Och jag, Jonny Sundin, kommer att föreläsa då under rubriken Framtidsplaneten. Trendspaningar och nytänk i ett universum av möjligheter. Det kommer bli stort fokus på den här. Evolutionens egen lilla guldklimp, den som vi ju alla har här uppe på huvudkontoret. Hur förhåller vi oss till allt nytt och spännande som sker? Hur bygger vi nya mindset, ett nytt tänk och nya beteendemönster? Kommer du till exempel i framtiden att kunna fara över jordytan med dubbla hastigheten mot ett trafikflygplan och tycka att det känns helt naturligt? Kommer du kunna printa ut din mat direkt hemma i köket utan att ens behöva åka och handla innan? Och vart någonstans tar forskningen kring hänförelse oss? För hjärnan mår bra av att vara ute i naturen och det visar sig att vi blir mer medkännande och fattar mer etiska beslut om vi låter oss hänföras lite grann ibland. Kom till Talarforum den 5 maj så ska jag prata lite mer om det här med närodlade livsmönster i en värld av globala vanor. Och du, vi ses på Talarforum och framförallt så ses vi på Framtidsplaneten.